Ja, du har alltid varit en tjusig liten fru, du Inga. Du har inte varit så dum du heller, Carl Gustav. Du ordnar alltid så mysigt för oss med levande ljus och champagne och... Ja, det är ostron. Ostron? Ja, jag tänkte vi skulle pröva det. Det är så festligt på något sätt, va? Ostron och naturell stod det i den där artikeln om kärleksmåltider. Och naturell? Det var fan. Tycker du inte? Ta ett, lilla gubben. Tack, lilla hjärtat. Ska vi ta smör här? Du ska inte ha smör på. Man bitar direkt av. Du måste förstås skala det först, tror jag. Jaha, du. Det var en jäkel och knipa, hörru du. Nej, men du, det borde finnas en liten öppning någonstans. Ja, eller åtminstone någon knapp att trycka på. Som det är på andra etuier. Eller ett litet blixtlås. Ja, men det finns det inte. Ja, det, som den här knipen måtte han ha en jättepärla i sig, hörru du. Nej, du. Hon. Vadå hon? Det är säkert bara honostron som har pärlor i sig. Ah! Men det är väl klart. Det är ju som att värpa ju. Har du sett en tuff värpa? Vad det anbelangar så har jag inte sett en höna värpa heller. Men älskar, du vet väl att det är hönor som värper ägg i alla fall? De säger det, men jag förbannar mig inte sett det någon gång. Akta så inte kniven går av. Larvar inte nu. Du, akta. Jäklar. Ja, vad var det jag sa? Inte ett ord till. Jag sa bara, akta så inte kniven går av. Inte ett enda ord till, säger jag bara. Kunde du inte haft ägg istället? Ägg är väl inget festligt, inte ett dugg stämningsfullt heller så. Tycker du att det här är det då? Tänk att du ska alltid förstöra allting. Nej men lilla barn, visst tycker jag tycker det är tjusigt, jo då. Det är trevligt bergs. Ja, det var ju tänkt som en kärleksmåltid. Ja men då skulle du haft ägg. Varför det då? Ägg! Ja, men vet du inte, ägg, det är ju alltså, det är uppäggande med ägg. Det är erotiskt stimulerande. Men så det har jag läst att ostron är. Ja, men varför sa du inte det med samma då? Var ska du gå? Hämta verktygslådan. Här gäller det öppna ostronna med en jävla fart. Åh, du ska se att det kanske blir en liten kärleksmåltid i alla fall. Det kan du hoppa upp och ge en liten den på. Ja. Tång och hammare så här ska se. Ja. Nu sätter jag igång med det här. Ja, men du, akta så du inte har sönder pärlan. Pärlan, det är ingen risk som den här håller emot. Ja, du, snacka om att jobba för födan, va? Ja. Vänta, ska jag se här. Jag gör ett extra försök. Ja. Jaha, där gick ljusstaken. Gick han till vi? Ja. Och titta på den här lilla fan här, va? Inte en min rör han. Han hånler med mitt upp i ansiktet. Snälla Carl Gustav, så gör man inte med maten. Kallar du det här för mat när man måste använda sprängdeg för att få av locket på matlådan? Ja, men det är väl inte mitt fel i alla fall. Jag ville bara göra lite pestligt och stämningsfullt. Ja, men lilla barn, det är inte ditt fel att kärleksklubbet har gått i baklås inte. Det ska fixa sig. Går det? Ja, det kan du ge dig fan på. Så lätt kuvar man inte en linset inte. Nu ska vi se. Du, jag tror det var dumt att jag tog ostron i alla fall, hör du. Jo. Akta glasen här. Ja, jag ska fixa det här. Ja, men jag kunde ha tagit ol istället rökt ol med äggröra. Det är gott. Jättegott. Jättegott. Fast det är inte alls lika stämningsfullt förstås. Nej. Du kom till sönderbordet. Räcker med ett ostron. Du får mitt. Tack. Sätter jag det här. Här ska du få se på kärleksklubbets överman. Det finns inte ett ostron som inte jag kan spränga när jag sätter den sidan till. Spränga? Du är riktigt klok. Du menar att du tänker spränga? Jajamensan! En dynamitgubbe rätt placerad och sen lägger vi ut stubintråd här och så tar vi beteckning här bakom. Så. Nej men du är det inte farligt tror du? Nu ska du krypa ner där. Onödigt på något sätt känns det. Nu ska du krypa ner där. Det måste finnas något sätt att få upp ett ostron utan att spränga. Nu ska du krypa ner där, sa jag. Så tänder jag på här, så nu kommer en tändsticka. Och sen ser jag snälla, ner!
Du, jag har lite korv i köket. Korv är gott. Ja, och inte behöver man spränga bort skinnet heller. Nej. Så kan man ta en liten pärla till också. En liten pärla? Ja. Det kan väl ligga lite kärlek i det också, va?